Nätmäklaren Nordnets kvartalsrapport släpptes precis och resultatet landar strax över förväntningarna. För att diskutera detta djupare finns bolagets VD Lars-Åke Norling med oss på länk. Lars-Åke, vad säger du om det gångna kvartalet? Jag är väldigt nöjd med kvartalet. Vi levererar den högsta intäkten och resultatet i nordens historia. Och vi ser bra tillväxt inom alla våra affärsområden, både aktiehandel, fondsparande och räntenettot. Men vi ser också att större delen av tillväxten kommer från vår kärnaffär, aktiehandel och fond. Och vi gynnas ju att ha verksamhet i fyra marknader med väldiversifierade intäkter. Vi ser också i kvartalet en väldigt stark kundtillväxt med nästan 54 000 nya kunder. Eh, samt eh, ett väldigt högt nettosparande på 19 miljarder. Alltså 19 miljarder som netto flyttas från andra banker till Nordsen-plattformen Det här är också eh, delvis ett fullt av positivt marknadssentiment. Och vi närmar oss nu, nu ganska snabbt 2 miljoner kunder i, i Norden. Precis. Det är väldigt mycket som ser bra ut i den här rapporten. tycker jag. Eh, rörelseintäkterna de ökar med 20 procent till knappt 1,3 miljarder. Och ert rörelseresultat stiger med 24 procent och ja, ni når ju den högsta nivån på kvartalsbasis i Nordens ja, historia. Korrekt. Vad skulle du säga är förklaringen till det här? Nej, men vi, generellt att vi, har ju, vi är en ledande digitala plattform för sparande investeringar i Norden. Vi har ju också en långsiktigt bra tillväxt och tar marknadsandel i en växande sparmarknad. Och samtidigt att vi har en väldigt skalbar affärsmodell och god kostnadskontroll. Och det här tillsammans gör ju då en bra tillväxt och bra skalbarhet. Kostnadskontroll ger en väldigt, väldigt bra resultatutveckling. Riksbanken har öppnat för tre ytterligare räntesänkningar i år. Hur kan det här påverka era intäkter? Ja, Troligtvis kommer ju räntenettot att minska lite grann. Jag tror att i gången kommer inte bli så dramatisk. Jag tror att en neutral ränta kanske ligger runt 2,5 Samtidigt så har vi en, en potentiell uppsida i, om inlånings och utlåningsvolymerna ökar, som är ganska sannolikt. Samtidigt vet vi ju att när räntorna går ner så, så påverkar det börsen eh, positivt. Det blir ett mer positivt marknadsklimat, eh, vilket eh, gynnar vår kärnaffär. Det blir mer eh, kunder in, det blir mer nettosparare, det blir högre aktiehandel och även högre fondhandel eh, som tillsammans då väger eh, positivt i, i vår affär. Så överlag, hur skulle du räntekänsligt är Nordnet? Nej, men vi är inte så räntekänsliga. Tycker jag. Vi har väl, väl diversifierade intäkter som delvis är lite kommunicerande också. så att, eh, När räntenettot går, går upp så är det ofta börsen lite sämre och då kanske är aktiehandel och fondhandel lite sämre. Medan när räntorna går ner och går ner då så blir det bättre fart på aktiehandel och fondhandel. så att, eh, vi, vi, Överlag så har vi en stabil intäktsutveckling över tid. Det låter som en rimlig analys. Du... I maj så meddelade er konkurrent Avanza att de skulle slopa inlåningsräntan på bland annat isk kontorna Finns det skäl att tro att ni kommer att göra likadant? Ja, vi har gjort samma sak. Så vi har följt marknaden generellt och vi tittar mycket på konkurrensen men också kundernas beteende. Du, vi går vidare och tittar lite på era finansiella mål. Eh, ni har ju ganska många finansiella mål eh, när det gäller bland annat kundtillväxt, genomsnittligt sparkapital per kund eh, och intäkter i relation till sparkapital. Och vad jag kan se så ja, uppnår ni de flesta av de här målen. Finns det någon anledning att revidera målen och göra dem ännu ambitiösare? Ja, vi, om man tittar på kvartalet så är vi i linje med alla våra finansiella mål. Vi guidar ju på medellång sikt, vi guidar inte per år. Uh, och vi ser ju alltid över målen. Ja, i, I slutet av året så, så blir det en så kommer vi se det i kvartal ett. Mm. Yes. och Ni är ju verksamma i flera länder. Sverige, Norge, Finland och Danmark. Och I ditt vd-ord så skriver du att Norge står sig bäst i klassen. Men vilken marknad skulle du säga möter mest utmaningar? Det vi sa med Norge var att de har haft bäst börsutveckling, och självklart det gynnar det affärer, men den marknad som går absolut bäst för oss när det gäller kundtillväxt och tillväxt i sparkavtal är Danmark. Men generellt så har vi väldigt bra tillväxt i alla våra marknader, och vi gynnas ju av att vara en nordisk spelare och leda en ledande digital plattform, spara i Norden, och genom att vi är nordiska och inte bara svenska, så ger det oss tillgång till en adresserbar marknad, som är nästan 2,5 gånger större. Det låter bra. Du ni har ju som ambition att presentera ett aktieåterköpsprogram senare i år. Finns det någon uppdatering på den fronten? Ja, vi har ju ansökt om återköp hos Finansinspektionen och vi väntar fortfarande på besked. och Planen är ju att så snart vi får besked att initiera det under hösten. Så Avslutningsvis, vilka utmaningar ser du framåt? Jag tycker vi har en stabil verksamhet och väldigt diversifierade intäkter säger, över våra marknader vilket gör att vi är ganska tåliga oberoende av klimatet. Men det är klart att vi gynnas av en stark börs och en stark marknad och positivt marknadssentiment, som vi ser nu. Så att Vi ser ju att det fortsätter. och Det borde göra om räntorna fortsätter ner och inflationen stabiliseras runt 2 och med det måste vi faktiskt avsluta. Stort tack, Lars-Åke för att du kunde vara med oss.